väldigt massa frågor. Hallå du va? Hej Morgan! Tjenare, tjenare! Det kommer med ett nybygge här då, eller en ny bil för dig åtminstone? Ja, ny bil för mig. Inget nybygge, han har gått många repor den här bilen, men motorn är helt ny. Har den här kommit från södra Sverige? Ja, han har gått till Danmark och är bra mycket. Och nu mycket ner i Malmö. Ja, och nu ska du premiärköra här? Nu ska vi premiärköra, får vi se hur det går. Lycka till! Ja, tack så mycket! Hej Marita! Hej! Du ska hit till Söderhamn och provköra lite grann. Ja, stämmer. Ja. Har du kört någon tävling i sommar? Nej, första testen här nu. Ja. Så du ska liksom säga att jag sitter kvar som förra året då? Ja, du körde ingenting förra året. Det gjorde du inte? Nej. Så det blir liksom premiär helt och hållet i år då? Ja. Ja, vad spännande. Jag har inte kört på jättelänge nu. Vadå då? Jag skaffar barn och grejer, vet du. Ja, men det är kul att se dig bakom ratten igen. Ja, tack. Lycka till. Tack. Hej Lars-Göran! Tjenare! Hur går det för dig? Dåligt fäste! Det har du? Ja, jag måste värma bättre. Ja, man ser på däcken här, de samlar lite grus här. Ja, har du fått några bra tider idag då? Nej. Får ju inte ner i backen. Ja. Vad önskar du lycka till då? Ja, det behövs. Thank you.
Christian, du har nya däck på. Ja. Du tror att det ska gå bättre nu då? Jag hoppas på det. Ja. Nej, de här var jättefärskt då. De där ja? Ja. Ja, vi hämtar dem idag. Oj, oj, oj. Nu blir det spännande. Jag hoppas på att det funkar nu. Ja, precis. Då blev det blårök 200 meter. Ja. Ja, det var roligt det. Ja. Publiken jublar. Ja, precis. Springa tider. Ja, hoppas det går bra idag. Ja, tack så mycket. Marika, du sätter upp lappar här. Ja. Har det gått bra idag? Ja, ganska. Har det gått fortare och fortare, säger jag? Ja, det gör det. Ja, du börjar hitta rutinen igen. Ja, börjar lite smått komma tillbaka. Ja, vad härligt. Ja. Ja, lycka till med säsongen i år. Tack.